Ibland råkar man ut för tillfällen där man har flera räknesätt i samma uträkning. Och då är det lite viktigt att ha koll på vilken ordning man räknar de olika räknesätten, annars kan det bli rätt tokigt. Jag ska visa ett exempel. Om vi tänker oss att vi har hörlurar här. Det är tre par hörlurar jag har. Tre stycken här. De kostar 100 kronor styck. Och så har jag två pennor. De kostar 10 kronor styck. Jag lägger undan luren här så jag får lite plats att skriva, men jag kan behålla lappen. Och även pennorna har vi här. Och om vi minns tillbaka nu så var det alltså två stycken pennor. Jag skriver där under. Tre stycken hörlurar. Och om vi nu ska handla allt det här och vill veta så här, vad kostar det här? Ja, men då börjar vi kanske med hörlurarna. Det kostar ju 3 gånger 100 kronor. Så uträkningen är alltså 3 gånger 100. 3 gånger 100 är ju 300. Alltså 300 kronor kostar de här tre hörlurarna. Det var inte så konstigt. Pennorna som vi hade här kostar alltså 2 gånger 10 kronor. Varje penna kostar 10 och det var två stycken. Och det är 20 kronor. Och då kan vi se liksom att tillsammans här, ja, då blir det ju 300 plus 20. Alltså 320 kronor totalt. Det var egentligen inte så svårt. Ganska lätta tal att räkna med också. Om jag skulle skriva hela uträkningen här skulle det då bli 3 gånger 100 plus 2 gånger 10. Det som är viktigt här, som ni ser, är att jag räknar ut varje sån här del för sig. Alltså 3 gånger 100 är 300 plus 2 gånger 20 är, eller 2 gånger 10 är 20. Alltså 300 plus 20 är 320. Det som skulle kunna bli tokigt här, det är om man inte tänker på vad det här handlar om. Man bara räknar den ordning det står. Att vi börjar att tänka så här, aha, 3 gånger 100, det är ju 300. Och så fortsätter man bara här och tänker så här, ha plus 2. Alltså man tänker att man har 300 här och så tar man plus 2. 300 plus 2, det är ju 302. Så tänker man att när man kommer fram hit har man 302. Och sen ska man ta det gånger 10. Alltså 302 gånger 10. Och 302 gånger 10 är 3020. Och då ser ni att det där blir ganska mycket mer än det där. Så det här kan inte stämma. Det är ju alldeles för mycket. Och det är för att vi bara räknat i den ordningen det är utan att tänka på vad egentligen det handlar om. Men om vi tänker på vad det här handlar om, att det är tre lurar för 100 kronor, två pennor för 10 kronor, så förstår vi att där måste räknas och det måste räknas för sig innan vi kan lägga ihop allting. Och det här gäller alltid i matte när man har addition, alltså plus, och multiplikation, alltså gånger, i samma. Att man räknar inte i den ordningen nödvändigtvis som de står, utan har man en multiplikation räknar man alltid ut den först, innan man börjar lägga ihop de här med varandra. Vi ska ta ett helt annat exempel, som inte har med några hörlurar eller annat att göra. Och då skriver jag så här, 3 gånger 7 plus 2 gånger 5. Här vet vi inte vad det här handlar om. Men vi har ju lärt oss nu att multiplikation går alltid före addition. Så vi måste först räkna ihop de här additionerna, eller multiplikationerna. 3 gånger 7 är 21. 2 gånger 5 är 10. Alltså blir det här 21 plus 10. Och det blir ju 31. Så att så fort vi har flera räknesätt i, som i det här fallet multiplikation och addition, så gäller multiplikationen först, additionen sist.